Välkommen att vara gravid på ditt alldeles unika sätt. Och här får du ta plats med hela dig, alla tankar du har med dig, de känslor du känner och den här förändliga kroppen som växer dag för dag. Så vi gör mjuka inkännande rörelser som stabiliserar kroppen och alltid guidad av det här viktiga naturliga andetaget, det finaste verktyget du har med dig både under graviditeten och under ditt födande. Så att vara gravid på sitt sätt betyder också att du får knyta kontakt med ditt barn, med livet som växer i dig. Och tänk att just nu så slår det två hjärtan in i din kropp. Det är magiskt. Tack!